sången. Men det ska inte förevigas det här. Jo, det ska det. Det är en bra idé. Det är en väldigt bra idé. Få höra nu. Är du med, Tord? Ja. Kavren. Om du får råd, Tord, skaffa dig en gård, Tord, med en mål, Tord. Om du får råd, Tord, om du får råd, Tord, skaffa gård, Tord, i en fjord, Tord. Om du får råd, Tord, på din gård, Tord, kan du skaffa mål, Tord, en mål, Tord, och så blir en lord, Tord.